Förhoppningar om fredsavtal lyfter humöret än en gång och oljepriset det faller tillbaka. Varmt välkomna till Börsfrukost. Det är måndag den 25 maj. Det är många börser som är stängda idag, men där det är öppet, där lyser det grönt. Peter Hedlund, analytiker här på EFN, varmt välkommen. Hur är din känsla den här måndagen? Nej, men det är klart att det är positivt att vi får se en grön börs igen. Det är klart att det är på grund av det här fredsavtalet som Trump är ute och säger att det är på gång. Men samtidigt kom det ju källor i Iran som förnekade det. Oljan är inte ner mer än 5%. Så att vi ska inte ropa här igen så att säga, utan vi får se vart det barkar. Ja, nej, men exakt. Man sa ju då att ett avtal om att öppna Hormuzsundet i stort sett var färdigförhandlat. Samtidigt sa ju också den amerikanska administrationen att det inte är bråttom att färdigställa det här avtalet. Men vad säger du då? Även om oljan faller tillbaka då bara 5%, så är man ju nu liksom kostar runt $98 fatet. Dollarn försvagas lite grann, räntorna kommer ner lite grann. Börsen stiger. Just det här liksom mönstret som vi är väldigt vana vid att se. Vad tänker du om att det fortsätter spela ut på det här sättet? Nej, men jag tänker väl också att oljan står som du säger i $98 ungefär. Så att vi har ju en rejäl inflationschock som kommer utifrån det här. Och sen är det inte löst än. Så att även om det öppnas idag så kommer vi leva med lite brister, flaskhalsar månader framöver. Och tidigare pratade man om att om det här skulle fortlöpa fram till mitten av maj, då skulle vi börja se tydliga konsekvenser. Flygbränslet är ett tydligt exempel, men också på konstgödsel och andra liksom, relaterade produkter. Så att jag tror nog det är fortsatt rätt osäkert. Fortsatt osäkert och vi kommer inte se någon reaktion på amerikanska börsen idag för man håller stängt på grund av Memorial Day. Det är också stängt i Oslo, Köpenhamn och i London samt i Hongkong, men noterar att Tokyo som är öppet, där är börsen upp 3%. Och det är väldigt mycket bolagsnyheter som vi har fått här också. Jag skulle vilja gå till Kinnevik där det nu är bekräftat att det blir Helena Saxon som tar över vd-posten. Hon tillträdde den 1 augusti och det här var ett rykte som bekräftades att hon var en av kandidaterna från bolaget redan i förra veckan. Aktien steg då. Hur ska vi tolka Helena Saxon som ny vd? Ja, men jag tycker det är positivt. Sen att de läckte den här nyheten, eller om den läckte, men det var kanske en testballong som ville se hur marknaden skulle reagera och det var ju positivt. Och jag tror att det är ganska bra val att ta någon som har varit med länge, liksom seriöst stort bolag som Investor. Hon vet hur det funkar. Liksom, nu ska vi stabilisera Kinnevik, det ska inte vara några mer dumheter och så att säga våghalsa investeringar som inte bär frukt, utan nu är det tillbaka till kassaflödesdrivande bolag och med en tillväxtbolag fortfarande. I Europa primärt och jag tror att aktien kommer att svara positivt på det här, helt klart. Kristina Stenbeck, ordförande, skriver bland annat i det här pressmeddelandet att hennes finansiella disciplin i hantering av såväl möjligheter som utmaningar är liksom en av delarna som gör att valet faller på just henne. Men jag tänker, vill man inte ha en visionär? Nej, jag tror det är just visionären som har satt Kinnevik i den här sitsen de är i. Att man vill ha snarare det här stabila. Det kan vara en bra kombination också när du har väldigt många entreprenöriella ledare. Du liksom får chansen att investera i spännande branscher. Att hon då lugn och ro tittar över siffrorna och säger, är det här ekonomiskt hållbart också? Ja, men då så, då kan vi investera här. Men om det är lite för mycket vidlyftiga löften och man har vinsterna långt in i framtiden, kanske man avstår istället. Sen är inte Kinnevik huvudägare, de så att måste trycka in pengar i många bolag här nu, utan man har ju ändå en rejäl kassa, kan investera i nya saker. Men man måste hitta något som gäller kassaflöden också, tror jag. Ja, vi får fortsätta följa det. Vill hinna nämna också att plastkoncernen Nolato igår meddelade att man byter vd och där är det då en av affärsområdescheferna, Anders Björklund, som tar över i samband med rapporten i juli. Christer Wahlqvist har varit vd sedan 2016 och lämnar nu uppdraget. Inte så dramatiskt, tror jag. Ett internbyte där man skiftar egentligen från Medical Solutions till Tommy. Jag tror inte det är någon större grej egentligen. Sen varför han får gå eller inte. Nolato har haft det tufft ett tag sådär. Men
Ja, Nolato stiger lite grann, men inte lika mycket som börsen i stort. Stockholmsbörsen är upp 1% i öppningen denna måndag. Vi ser Kinnevik upp 2,7%. Det är efter att man då har bekräftat att det blir Helena Saxon som tar över den vd-posten. Episurf skulle jag vilja prata om. Aktien rusar 20%. De har kommit med rapport. Det här är ju medicinteknikbolaget som är mitt inne i transformationen till ett fastighetsbolag. Omsättningen ökar då ungefär 250% samtidigt som man då vänder till förlust och gör ett minusresultat på 27 miljoner kronor. Kanske inte är siffrorna som är intressanta här. Nej, det är inte det. Det är snarare så här händelser efter rapportens kvartalets utgång snarare. Man har gjort mångmiljardförvärv här av fastighetsportföljer, eller det är avsiktsförklaringar i vissa fall, men några har man också slutfört. Så det här blir ett helt nytt bolag. Det var ett misslyckat medicinteknikbolag där man nu egentligen ställer om till fastigheter efter att Ilija Batljan sålde in sina obligationer i hans holdingbolag och sen röstade för en nedskrivning där, och så har ju Ilija fått större inflytande och röster, kapital här, och sen har man börjat förvärva med egna aktier och med reverser, och nu får vi se om man kan bygga upp ett livskraftigt fastighetsbolag av det här. Och apropå fastigheter då, så kommer det nu att Ericsson ser ut att lämna sina huvudlokaler i Kista och flyttar till Hagastaden, och som flyttar in till Castellum i Hagastaden. Det här tycker jag är spännande. Man har ju pratat väldigt länge om liksom Kista och vad det innebär för de fastighetsbolagen, att det är svårt att hyra ut där, och det här tänker jag blir ett slag för kåren. Så är det ju, men det kanske också var lite väntat, för Kinnevik eller Ericsson har ju utökat sina lokaler redan i Hagastaden. Men det är klart att det är tufft ute i Kista. Fastpartner har också en del bestånd där ute, och kåren har ju länge varit pressat. Det är väl ingen vändning där. Nej, vi ser kåren backa 5,5% idag. Fastighetssektorn generellt har vi lite väntat på när vändningen kommer där. Vi ser Hexagon stiga ungefär som börsen i stort. Nu handlas man ju utan Octave, som ju som handlas för första dagen på Stockholmsbörsen idag. Den aktien kostar just nu 182 kronor. Jag tror Hexagon föll lite mer än så när man handlades utan rätten här i förra veckan. Men jag har inte den siffrorna framför mig. Jag tror de gick ner 24% ändå, 23%. Så jag tror ändå att det föll nog mer än det smakade att få Octave här nu till slut. Noterar också att även Atrium Ljungberg hyr ut till Ericsson i Hagastaden. Ja, det är en story som vi får fortsätta följa och fördjupa oss i alltså. Men om vi då tittar lite övrigt, så har det ju varit dels några vd-byten här igår och idag, men också ganska mycket vd som är ute och handlar aktier. Ja, Sandvik, Kambi och något mer rörbar också. Coffee Stain. Coffee Stain, ja. Så att det är grönt. Coffee Stain är upp 1,5% vissa, så det är inte så mycket. Kambi däremot upp 6,5%. Så det är klart att det är alltid positiva vd som handlar. Sandvik ganska marginellt där. Men kanske också att man passar på nu när man har ett fönster efter rapportperioden att köpa aktier, så vi får se om vi ser mer sånt. Exakt, och sen kanske man tolkar då i Kambis fall som ett viktigt fotbolls-VM som kommer här. Man vill ju verkligen se att allting är på plats, att vd tror på utvecklingen här. För det är en aktie som varit i frysboxen länge, men nu bara sista månaden här efter Q1 fick ett lyft. Om vi blickar lite framåt då. Det här är ju den sista veckan som man får rapportera det första kvartalet. Så är det. Och då är det kanske inte de bästa bolagen som släpper sina siffror heller. Ser Elekta i undantaget, att de har ju brutit räkenskapsår. Men annars har vi Anoto som är notorisk för att göra nyemissioner och finansiera sig inom alla åren. Sivers blir ju intressant att se där. Det är ju mest omtalat på Stockholmsbörsen. Egentligen helt fascinerande. Den är också upp tvåsiffrigt idag igen. 14%. Ja. Så att, och där kommer det inte vara någon liksom klang- och jubelställning på siffrorna. Men de pratar också om en dubbelnotering i USA till exempel. Och det är mycket amerikanska investerare som har drivit upp den här aktien. Ja, nej, men och de flyttade ju också sin rapport just med anledning av att man tittar på den här eventuella dubbelnoteringen. De har ju också stämma den här veckan.
Så jag tänker att det är mycket som händer i Sivers Semiconductors. Och det är mycket stämmer. Billerud, Apotea, Stendörren har stämma på tisdag. Inwido på onsdag. Camurus och BioArctic på torsdag. På torsdag så får vi också en konjunkturbarometer från Konjunkturinstitutet. Det tänker jag blir spännande just för att se vart vi befinner oss. Man kan ju känna själv hur man mår. Mm. Det är alltid intressant att läsa om det. Sen är det alltid svårt att översätta. Vad betyder då den här siffran när de säger att 50 liksom, ja, mitten och sådär. Vad man kan översätta det till för aktier och vad det är värt så att säga. Ja, men det blir spännande att följa. Spännande också att följa kursutvecklingen idag. Stockholmsbörsen är ju upp 1% och samtliga bolag på OMXS30 lyser grönt. Ja, grönt är skönt. Ja, verkligen. Och det är skönt att vi är igång igen. Måndag idag, börslunch precis som vanligt vid 11:15. Inga Wall Street-öppning idag då, eftersom att det är Memorial Day. Vi är tillbaka imorgon bitti vid 8:55. Tack för nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.